Janne, vad håller du på med egentligen? Jag är ute på en långvandring. Jag går från Ystad till Stockholm. Mm. Varför då? Jag pratar med kommuner om öppna data och de nya globala målen. De globala målen, det är de här målen som FN och 193 stater kom överens om i höstas. Det var historiskt att det var så många som kom överens om någonting. Och det är 17 stycken mål som går ut på att tillsammans utrota den extrema fattigdomen, bekämpa ojämlikhet och orättvisor och att bekämpa klimatförändringarna. De tre stora grejerna blev 17 olika mål. Och sen är det ju ett av de här målen som handlar om hållbara städer och samhällen som verkligen kommer att landa i knän på kommunerna här i Sverige som de kommer liksom att behöva ta hand om så småningom. Det är ju väldigt olika här i Sverige bland kommuner vilka som har kommit långt och vilka som har kommit inte hunnit så långt. Mm. Och just därför blir det liksom någon slags rättvishet i alla fall i att här får alla en chans. Mm. Nu hinner jag inte springa runt till alla 290 på den här tiden som det här projektet, men det skulle ju vara fantastiskt om man kunde göra det. Mm. Öppen data är ju någonting som borde vara självklart. Jag brukar likna den med allemansrätten. Mm. Den vet alla hur den funkar och alla vet att vi borde ha den rätten. Mm. Och så borde alla tycka om öppna data också. Och de som har data borde tycka att det här är något som alla borde kunna ta del av. Sen så försöker jag också ta all min ström från solceller. Mm. För det är ju någonting som är en mycket potentiell bra energikälla för framtiden. Och testa, funkar det? Kan jag vara ute och ha ett mobilkontor med internet och en dator och allt vad det innebär? Liksom. Och än så länge går det faktiskt ganska bra. Utnyttjar ju allemansrätten hela tiden medan jag är ute och kampar och slår läger och rör på mig hela tiden här genom landet. Och jag tycker det är jättehärligt liksom att få njuta av den svenska naturen som är fantastisk. Och på samma sätt så är ju också Sverige ett IT-under så att vi borde kunna njuta av all datan också. Att gå från Ystad till Stockholm kan ju vara få folk att tänka till lite grann. Att om någon tycker att det är så viktigt så att man kan ge sig ut på ett sånt lite tokigt äventyr, då kanske vi ska göra någonting enklare som kanske lägga ett par timmar här på vår webbplats och se vad vi kan publicera. Det har ju varit långa kalla nätter. Det är ju början på april. Vi har haft -3 som kallast och det var frost på insidan av tältet. Och det var kanske inte riktigt vad jag hade hoppats för. Så att det var lite svalt.